hejsan! Idag så ska jag göra något jättespännande. Jag ska testa nya glassar från för 2016. Jag är jätteexalterad. Jag tror jag har gjort 2 stycken. Ett förra året och sen ett 2014. Eller har jag gjort 3? Jag tror jag har gjort 2. Och för några dagar sedan så såg jag en kommentar jag fick. Och då den personen skrev typ så här: jag väntar fortfarande på ditt testa glassar 2016. Och jag bara, ja, men det måste jag ju göra. Jag hade inte så här någon tanke på det. Jag hade så här helt glömt bort det. Men tack vare din kommentar så ska vi göra det här idag. Jag är så taggad. Alltså jag älskar glass. Jag har så många glassar. Och detta är inte alla som finns tror jag. Men det var de som fanns på ICA. Det fanns liksom flera som, alltså flera på den där plattan där man ser vilka som finns. Men de fanns inte liksom i boxen. Det blir bra. Det är typ 8 glassar ändå typ. Så det gör så mycket. Okej, vi sätter igång. Okej, vi börjar med den här. Alltså jag är så taggad på den här. Det är för sjutton en frostglass. Alltså, vem såg det inte komma? De gör frozen kläder, väskor, jackor, dockor, skor, bollar, kinderägg. Vem såg inte det här komma? Detta är inget sponsrat. Jag har köpt allt av mina egna pengar. Because I love ice cream. Okej, vi sätter igång. Vi kör typ 1-5 betyg. Den ser ut så här. Luktar gott, den är blå. Vad tråkig den ser ut. Ja, vi testar. Utanpå så är det isglass. Inuti är det vanlig glass. Båda är blå. Glass med fruktig tuttifruttig smak. Real. Alltså den smakar lite frukt. Men jag kan inte påstå att den smakar tuttifruttig. Tuttifruttig. Det finns ju liksom en officiell tuttifruttig glass. Den är jättegod. Och den smakar ju tuttifruttig. Det här smakar inte tuttifruttig, men den är god. Jag ger den en 3. Eftersom att den är god. Men det är inte tuttifruttig det här tycker jag. Hallå, måste jag säga vilket märke det är? Det är triumfglass i alla fall. Jag är så taggad på den här. Vi tar den på direkten. Det är Ben & Jerry Cookie Dough Wish. Jag älskar deras så här cookie dough glass. Eller vad heter den? Half baked. Men det här är i alla fall vanilla ice cream with... Varför tog det så lång tid? Cookie dough. Sandwich between chewy chocolate chip cookie. Så det är chocolate chip cookie och så är det glass i med cookie dough. I'm literally dying. Kolla på det här. Det är kaka, kaka och glass. Och där är en cookie dough bit. Okej, vi kör. Kakan smakar inte så jättemycket. Alltså den smakar men den är inte så här. Jättefantastisk liksom. Men glassen är väldigt god. Det är liksom cookie dough i den. Som ni ser, det är lite bitar. Och tycker den är god. Det är den här 4. Vi fortsätter på kakspåret. Och kör Oreo ice cream sandwich. So excited! So excited! Oreo kaka och glass. Oj, den var... Oj. Kolla, alltså allt typ såhär böjs, det gjorde den inte på den Ben & Jerry. För det är liksom en hård kaka, det här är liksom typ mojsig, eller inte mojsig, men alltså en lite såhär mjukare kaka. Tycker den är väldigt god. Oreo är jättegott. Oj. Jag ger den här en 5. Väldigt god var den. Detta är Kingies Muru Crumble. Crumble, nej Crumble. Jag vet inte vad det är. Det är en finsk. Den är laktosfri, överdrag med chokladsmak, fyllning med chokladsmak. Okej. Den är från GB Glass tror jag. Och jag är från Kepsula. Den är ju typ såhär nötter runt. Nej. Alltså det är typ såhär billig choklad med. Man har ju ingen fyllning med choklad alls ju. Där börjar den. Alltså det var inget speciellt med den här. Det är bra att den är laktosfri men nötter runt, alltså det var inget speciellt så här roligt med den. Jag ger den 2,5. 2,5, det är inget roligt, inget speciellt så här. Ja.
Men istället så går vi över till Twister. Black currant, strawberry and vanilla flavor. Den har jag faktiskt ätit. Jag tror det var när jag var i London. Ja, men jag tar med den ändå. De har väl gjort några olika Twister, va? Men liksom jag skulle säga redan nu att original Twister är mycket godare av alla som de har typ gjort om. Och sådär, ja. Let's taste. Alltså jag tycker de har gjort väldigt bra med smakerna. Det har de. Black currant smakar det. Strawberry smakar det liksom. Så att de lyckades väldigt bra med smakerna. Jag sitter här som en sån här glassproffs och bara, ah, de lyckades med smakerna. Jag ger en 4, men det hade varit en 5 om det var den originala Twister. Nästa är Solero Grapefruit Great Taste Red Berries. Det är jordgubbsglass med hallonsås. Mm, yum. Looks like this. Oj. Spännande form. Den är för GB-glass. Twister är från GB-glass. Oh. Jag tycker det är utanpå. Smakar verkligen hallon. Nej men den var jättegod. 4,5 skulle jag vilja säga. Lyckades smakerna. Var väldigt god. Nice. Good job everybody. Och nu har jag faktiskt bara 2 kvar. Det är 2 stycken Magnum. Detta är Magnum Double Peanut Butter. Peanut Butter. Magnum, våran klassiker. Okej, vi kör. Ja, peanut butter. Jag vill ju gilla peanut butter för det är liksom så här, det var trendigt liksom. Och det är väl trevligt att gilla det. Så jag är här ännu en gång och ska se om jag gillar peanut butter. Mm, aha. Okej, längst ut så är det choklad. Det är ljuschoklad, tror jag. Sen, som du säger, så är det liksom, det är liksom peanut butter. Och sen så är det till rad med choklad och sen så kommer glassen. Och jag antar att glassen också smakar peanut butter. Peanut butter. Okej. Men det gick rakt in. Erkänner jag har testat någon mer peanut butter glass. Det måste jag ha gjort. Och jag har för mig att jag inte gillade dem. Den. Men den här var ju god. Den var riktigt god. Och jag gillar ju så peanut butter. Har glass på näsan. Ja, men den var jättegod. Eller jättevält höj, men alltså den är god. Jag ger den en 4. Faktiskt. Kul. Okej, och nu har vi den sista här. Och det är Magnum Double också, fast i caramel. Åh, alltså nu vill jag verkligen ha sommar. Åh. Ser ut så här. Mjölk och choklad. Let's try it. Oj. Kolla här. Vilken fin inbjudan. Caramel tycker jag kan lätt liksom bli för mycket. Men den är jättegod. Vad var det 17 jag la för poäng på den förra? Var det en 4? Jag kommer inte ihåg. Så jag var liksom så här milt med karamellen. Det var bra. Mm. Jag tycker den här också var väldigt god. Jag kommer inte ihåg vad jag satte för poäng på den förra. Men jag sätter samma. För de var lika goda. Så nu har jag faktiskt testat alla glassar. Det känns som det gick väldigt fort. Men jag tycker det är så jobbigt när vissa vis blir alldeles för långa och utdragna. Det ska inte gå så här jättetröpa. Åh, vad vill jag ge för betyg på den här glassen? Det var jätteroligt att testa. Och vilken ska jag säga är min favorit? Av poängen som jag satt så var Oreo den godaste. Därefter Ben & Jerry. Och det håller jag med. Ja. Men det var jätteroligt att testa glassar. Älskar glass. Glass. Gilla den här videon ifall ni älskar glass. Då är ni med i min klubb. Ja, glassklubben. Miss Lisbeths glassklubb. Okej. Okay. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hallå Sixten, vill du säga hej då med mig? Sixten. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hej då. Hej då. Så, nu får du gå och äta. We know just where you come from. We keep on fighting.